Konsum i Stockholm satte för ett år sedan igång med motionsgymnastik för husmödrar. I starten hade man 60 deltagare. Idag, efter ett år, gymnastiserar 3000 stockholmska husmödrar uppdelade på 72 avdelningar i Konsums regi. Den här avdelningen håller till i Medborgarhuset på Söder. Barnen får följa med och dem tar särskilt engagerade lekledare hand om och sysselsätter under tiden mamma motionerar i gymnastiksalen. Husmodersgymnastiken är öppen för vem som helst, oberoende av medlemskap i Konsum. Rörelseschemat är avpassat så att alla kan delta, oberoende av ålder och vikt. Gymnastik och dusch kostar 20 öre och gymnastik, bastu, simhall och barnkrubba 50 öre. Efter motionen kommer ett uppfriskande dopp i simhallen och så är man beredd att ställa sig vid spisen igen med förnyade krafter.